Ja, Tarik, tankar efter matchen? Nej, vad ska man säga? Det är, ja, besviken såklart. Det är, man hade liksom bjudit upp till fest och sen med så många folk idag och man hade hoppats på att man skulle liksom ge dem något tillbaks. Så det var, ja, det är besviken oss, det måste jag säga. Det får bara beklaga till de som kom idag och stötte oss. Det var fantastiskt god stämning, mycket folk. Men det ville sig inte idag. Det var, ja, den bolljävlen ville inte gå in. Så vi får bara spara upp energin igen. Vi har en viktig match igen också, den sista. Och det är viktigt. Lägg ifrån oss den matchen här och sen mobilisera in mot den sista. För det är, vi är fortfarande först. Inte så oviktigt. Att, man får inte glömma det helt enkelt. Vad säger du om, du fick ju byta position i andra halvlek. Vad säger du om det bytet när Sebastian gick ut? Nej, vad ska jag säga? Det, man får besked om att man ska spela pocket. Och det, Sebastian hade ju problem så då. Ja, det blir bara att ta på sig ansvar och göra den jobben. Så det var, nej men det är så som händer och man måste bara vara klar oavsett att och bidra i förhåll till vilken som helst position. Enormt tryck, spelmässigt enormt tryck i slutet. Ja då, vi hade mycket bra läger, alltså ribban, stolpen. Ja, det, alltså det, ja, sjukt att den inte ville gå in oss. Det, men som sagt, man kan stå här och klaga och tänka mycket och liksom vara mycket. Alltså, vi har lov att vara besvikna såklart och det är också vår publik. Men vi måste, som jag sa, mobilisera in mot den sista matchen. För det kommer att bli en viktig match det också såklart. Det, och som jag sa, vi är fortfarande först. Och allt ligger i våra egna händer. Så vi ska vara klara till den uppgaven här.